för mig Stotta. Ja, det är jag. Ja, det är dåligt. Sen ibland brukar det försvinna bara någon 2-3 sekunder gör det. Emellanåt, jag vet inte vad det beror på. Uppsöka positionerna. Eriksson, Roland, det brasar. Och så slänger Mikhailov med klubban. Skottläge för Lindgren, väntade för länge. Tycker jag, men där är pucken. Oh, bra start, skjuter. 1-0 till Sverige. Lindgrens skott kom i senaste laget. Men ändå, det räckte ju. Ja, vi ser där när vi låter backarna vara med i spelet. Och det var starkt av Lindgren. Han tog en tid i värsta, utan han bara siktade på mål hela tiden. Det här egentligen skulle ha varit en utvisning på intervjuet på sen, men det är sådär som passerar. Här avvaktar Lindgren, han skjuter en isare som inte Jettjärn kan klara utan brasar det där och slinger på. Precis som man får spela när man är 5 och 20. Ja, det var kallt där länge. Jag tyckte att han väntade ut situationen för länge. Där är leder med nu, hoppsan. Lite kurv i utgången. Då kan det bli utvisningar om du vill gilla där. Det ser ut att vara hetsigt humör nu. Är det Vasilje får tala med Edberg? Vad de nu snackar för språk vet jag inte. 1-0 till Sverige efter 5-0-4. P.O. Brasan gjorde det målet assisterad av Lars Lindgren som höll inne med ett skott väldigt länge men som gjorde rätt trots allt. Är där också. Och så Kent-Erik Andersson. Ja, det är bra pass till Lundholt. Patrik fram. Liten vinkel. Och mål! Mål av, var det Stefan Persson som gick upp? Ja, det var Kent-Erik Andersson. Var Kent-Erik, ja. Som kom efter sen och slog in returen. Det var, kan man säga, han var förtjänst från början. Han började här med en fin passning till Lundholm. Och sen fullföljda vi ser här, han får en fin passning från Lundholm som är den snabbaste spelaren i laget, kan stina igenom på. Och han skjuter och täcker att han räddar upp. Kent-Erik Andersson kommer efter och slår in retur. Var det? Kent-Erik Andersson. Ja, Stefan Persson kunde ju inte gärna vara för han var väl inte på isen än. 2-0 till Sverige. En poppala, här kommer den. Här, ja. Här kommer, så kommer klubban. Ja, det gör den. Ja. Det var ju lite onödigt att göra det där nu om man gjorde ett avsiktligt. För att det var ju faktiskt två svenska med. Det är inte man sitter här finstocker. Nej, inte i sådana internationella sammanhang inte. Nej, jag kan inte påminna mig när det var det. Matchen mot Högosta. Ställningen 2-0 till Sverige. Ah, stolpen! Kanske det är för stötten. Jag tror den tar i stolpen. Ja, jag tror att den tar i stolpen. Det där gjorde just Högosta en fin grej. Han irriterade genom att åka ut och pinta på båda håll. Så kommer Balser av sig lika, så vi får se det här en gång till. Det kommer här, ja. Om det tar i stolpen igen. Ja, det måste den göra som den rikoschetterar. Balser gjorde lite fel där, han åkte för sakta. Åker man sakta, då vet målvakten att då har man svårt att göra en dragning och då måste man skjuta. Lämna något bakåt. Ålberg där då. Och sen skottläge för Lindgren. Och här räddar han och mål. Nej! Ja, Britta! Ålberg står in pucken. Och gör 3-0 till Sverige. Ljuvligt! Ja, där står vi. Det var ett gång Lindgren. Det lönas att skjuta på mål. Och han träffar mål och det var på returen det blev. Det var bra så att de sparkar fram pucken till Ålberg. Vi får se det en gång till. Passningen till Lindgren här. Vi ser hur han skjuter och träffar mål, vilket är viktigt. Den går ut till Brasa som inte ser i bild som sparkar fram ett hål där. Som kan sätta den i taket.
3-0 mitt härskap till Sverige mot Sovjetunionen när 1.34 återstår av andra perioden. Och nu är det så fiffigt ordnat att nu får alltså ryssarna inte ta in Kapustin. Han sitter fortfarande utvisad i 1 minut och 3 sekunder. Här kommer nu plötsligt Lundholm fri. Lundholm mot Retiak. Mot! Har ni sett hur grann han gör det? Fantastiskt! 4-0! Ja, det var starkt gjort. Jag slarvade den ryska backen och Lundholm kunde snabba upp backen. Vi såg ju vad runt elegant han tog sig där. Och se det är repisen här om en nykänsla. Det är väl som det kan bli när ryssarna kommer ligga på för att kvittera. Då kan vi få sådana här chanser. Vi ser hur backen slarvar lite där. Alla tror att pucken går iväg, men det är Lundholm som fick den i magen. Han gör en fin och gör mål elegant av fall. Ja, det är otroligt. Ingen såg vad pucken var mer än Lundholm. Jag såg det inte heller. Här kommer han, i en annan vinkel. Här kan vi titta på fler gånger det här målet. 4-0 till Sverige. Bengt Lundholm gör det. Ja, jag tror att det blir svårt för Sovjet här nu. Till målet. Och svenskar som offrar sig. Och som kämpar, som ligger, som hoppar. Och snart. Där kommer skottet. Järnpiller. Och en riktig rökare från Sigan Kopp. När det var 11 sekunder kvar av utvisningstiden. Salming ligger på knä på isen. Utmattad förmodligen. Ja, det var väl det man satt och väntade på. Ja, ryssarna förut har inte spelat på backen en enda gång. Nu spelar de och då var det en back som frös och detsamma var det mål. Det beror på att Högosta såg ingen för att han blev skjut där utav Salming och den andra ryska spelaren. Och såg inte den här pucken igår upp i nedtaket. Det ska sägas och erkännas med stora bokstäver att det var ett rasande grönskott av den sovjetiska backen Gennady Sigankov som reducerar till 4-1 efter 4:43. Vi har fått upplysa Stockholm om. Därför att då kommer vi tvåa och icke trea som vi hade räknat med i grundspelet. Och här är en kontring här i Lundholm. Han har med sig Rolf Edberg bakom och där får Edberg pucken. Och vad snyggt! Vilket mål! Här är Björn Så fantastiskt kapp! Uträknat av svenskarna. Bakåtpassningen från Lundholm till Edberg. Och Edbergs rundning. Titta bara, vilken glädje. Otroligt bra gjort. När det återstår 2:26, alltså gått 17:34. Ge oss denna ljuvliga repris. Vilken 5-1. Den kommer här nu. Vi ser hur kallt Lundholm lägger pucken bakåt. Och den är nästan ett så kallad utan Edberg här. Sättar den och skjuter det lägen. Han håller den lagom till både målvakten och backen har lagt sig. Och sen lägger han in. Via stolpen tror jag. Det var ett ljuvligt mål. Han svenskarna travade upp ryssar framför kassen. Lundholm kastade en blick över axeln. Han såg att Edberg var med. Och där kommer passningen. En skolboksexempel på hur man ska göra mål. Och där kastas ett jack och slänger klubban i sista stund. Och nu vågar jag säga att Sverige slår Sovjetunionen. Det är 2:14 kvar. Och Sverige leder med 5-1. Och Vasiljev. Och så är domar där och slår ner svensk. Den där lilla sveten kommer att kasta sig på. Sekunder kvar, Sigankov. En skarvning. Maltsev. Och förskräcklig massa folk på mål av Chadrin. Just när utvisningstiden är nästan slut. 3 sekunder kvar. Ja, det var 2 spelare som hängde på där. Men de är så starka ryssarna. Han fick
ändå väget på. Jag vill snart se det på reprisen här. Det är Malten som kommer och får in det. Vi ser det här på vägskotten då. Det var inte en chans för högåten. Assist från Maltsev och Jakuchev får vi väl lov att säga. Och 1-0 till Sovjet. Just nu Sovjet världsmästare. Och vi är utan medalj. Måste vänta på det här. Och än har vi inte haft någonting som kan liknas vid en riktig farlighet nere hos Retjak. Nils-Olof Olsson. Långt. Roland Eriksson som kan skära in och göra mål. Ja, så snyggt han gör det. Ja, så snyggt han gör det. Ja, det var elegant. Först den här långa plattspelningen som lyckar bara ska missa. Och sen Roland Eriksson på tallan. Fiskar kort och håller in och sen bara lägger. Nu är det hur han kommer igen. Och Lotta skjuter bort i öronen. Men jag håller in i pucken istället. Och bara lägger den. Assist från Nils-Olof Olsson. Här ser vi den igen. Det var bra, det var en liten miss av den sovjetiske backen Petisov. Men det tar vi inga extra för. Ja, skönt att vi kunde komma igen så raskt. Men det får ju inte bli några historier här nere vid svenska målet. Så slarvar ryssarna. Svensk möjlighet, Jack. Och där är i målet. I mål har Roland Eriksson, framspelning av Jack. Efter 2:52 av andra perioden. Efter en vansinnig sovjetisk passning. Ja, men det var starkt av Stig Salming där som klev upp ett steg. Vi brukar alltid backa, men han klev fram ett steg och spelade lite fräckt där. Och den passningen gick hem, vi såg inte det bilden. Men nu ser vi Roland Eriksson på två chanser. Han lyfter upp den i vippan och i. Ja, det var stiligt. Här kommer fler repriser. Låt oss se det gång efter annan. Upp i ribban och in förbi en liggande, maktlös Retjak som bara tittar i taket. Han kommer förbi brasan lite för lätt för att passa min smak. Högosta rädda. Skottar Lutschenka. Lutschenka igen då. Och ut. Med hjälp av brasa ska vi gå till motattack. Varför inte? Brasar har Roland Eriksson med sig. Roland... Oj, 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 oj. Han drar hon i nummer ett underläge. Har ni sett på maken? Ja, och där kan man väl tacka Brasa som gjorde den här fina uppåkningen och framspelningen. Så ser det på det priset här. Spitan håller inne pucken till Roland Eriksson har kommit position. Och det är en ryss som hänger på, men han är stark nog ändå och få in pucken. Han fattar ingenting. Titta här. Bra start. Avvaktande åker han. Ryssen tänker, ja, ja, de kommer väl inte. De har ju en utvisad, men det är just vad de gör. Och frambryter Roland Eriksson. Retjak hinner inte ändra position tillräckligt snabbt. Och han får ju ingen stöd heller av Tigankov på andra sidan. Ja, efter utvisningstid på 1:15 så gör Sverige mål. Där Sverige har Lindgren sittande utvisningsmål. Och vi leder med 3-1 när halva matchen är spelad och drycker. Ja, det är viktigt att vara bra när vi vinner träningen. Och där är Balderis bakåt till Vasiljev. Där kommer skottet och Högosta klarar. Och klarar igen. Och nu ska det väl kunna vara klart. Där är... Sätterström som åker fram och kan skicka iväg bocken mot mål utanför. Sverige har vunnit över Sovjetunionen med 3-1 och alla svenska spelarna kastar sig över Högosta och vräker sin enda hög över dem. Och in kommer den nyligen svårt invalidiserade Kroppen Lundberg till synes helt pelad och pigg och glad och deltar i hyllningsorgierna inne på banan. En otroligt fin prestation av det här svenska laget som åkte ner
nederlagstippat i hög grad och jag tar tillbaka allt som jag personligen trodde innan VM. Ja, vad ska man göra? Jag trodde vi skulle få svårt att gå till slutspel och vi är alltså silvermedaljörer efter att två gånger ha slagit Sovjetunionen. Det är sensationellt bra. Här har du slutställningen i VM och det får från tre översta lagen gälla för EM också. Sovjet vinner, Tjeckoslovakien vinner 15 poäng, Sverige 14, Sovjet 14. Det inbördes mötena vann Sverige de båda. Och så Kanada på fjärde plats med 13 poäng. Beröm ska utdelas till alla och en var. Naturligtvis i högsta grad till Göran Högosta, målvakten. Till Roland Eriksson, till Salming. Till, ja, vi kan ta hela gänget med. Till P.O. Brastar, naturligtvis. Och det roliga tycker jag också att det var fullt rättvis seger. Visserligen kanske ryssarna hade pucken med, men svenskarna var mycket kallare. Och gjorde mål när de skulle göra mål. Ja, ser man på VM som en helhet så är det, jag vill understryka det, en klar överraskning med denna framstående position för Sverige på frisfallen. Man kan ju säga att vi kunde ha blivit världsmästare om vi hade slagit Tjeckien andra gången. Men det är inte säkert att vi hade spelat så kallt och lugnt idag om vi hade haft den uppenbara möjligheten. Nej, det tror jag inte. Då hade vi haft pressen på oss och då hade det blivit mycket svårare. Nu kunde de lira avslappnat och det såg vi. De genomförde alla 60 minuterna lugnt och säkert.